stan började byggas 1861. I fjol var det så 750 år sedan. Och i den så är ju då de här esplanaderna viktiga. Nord-sydliga esplanaderna och framförallt den öst-västliga esplanaden. Och det ser man ju inte här, att det är ju liksom en brist på något sätt. Kiewicz som folk har pratat om här, han såg ju esplanaderna som det stora och viktiga med kyrkan i mitten. Och man skulle inte alls komma in så som det blev längs Strandgatan från norra Åland eller fara ut mot Åland. Utan det skulle komma in en gata, en allé, gata, en riktig boulevard som skulle komma in just söder om museet. Och där skulle vara någon form av rondell eller anslutning till den nord-sydgående esplanaden. Och det skulle vara huvudgatan tillsammans med den västostliga esplanaden. Men stadsplanen var indelad i små tomter med jättelika byggnadssätter. De hade, alltså man skulle då bygga hus som var sammanbyggda gavel mot gavel, alltså. Över hela tomten, till följande tomt och så vidare och så vidare. Så att det inte skulle vara något mellanrum där. Och det var alltså en yta på 500 kvadratmeter i bottenvåningen. Så skulle man bygga två eller tre våningar för att det skulle bli en sån där imposant stenstad. Om Parkgatan skulle ha gjort en kurva så här, nu ser det ganska plant ut här, men då skulle man kunna få lite mera utrymme för berget där och lite bättre tomter, lite större tomter framförallt. Men det fick ju inte finna. Alla gator skulle vara parallella och alla gator skulle vara raka. Så det var en omöjlighet. Men det här just gjorde att det var lite svårt att bygga gata där och för berget vid Övernässtugan. Och den här tomten här var den sista som blev bebyggd. Och den var nästan lite för låg för att bygga igen. Det var så låg att de måste dra upp huset. Det är det enda huset som inte det enda, men ett av husen som är byggda vid tomtens västra gräns. Man förstod ju att det här är bara temporärt, att man måste så småningom få ett riktigt ordentligt rådhus, ett stadshus. Så man sålde av någon anledning hela komplexet och placerade pengarna i en stadshusfond som snabbt krympte till ingenting. Det som avgjorde placeringen, man tittade också på Västerhamnen och så får man att äta vatten. Och så hittade man plötsligt en källa som gav gott vatten. Och det är det där lilla huset där. Och det var det som avgjorde att man placerade här, alltså, till all lycka för Lilla Holmen. Det här är alltså, modellstaden är Mariehamn. 1925-1930 ungefär. Sten kan visa att det är inte 100%. Det kommer vi till. Men det kommer vi till. Men här, om vi tar till exempel det som ni ser här, det gula huset där, det är tidningen Ålands hus, som inte tyvärr finns mer. Det byggde sitt koft. Kommer du dit? Följande lilla vackra hus där i sån här nyklassicistisk stil borde finnas på gavlarna. Såna tecken. Det ägdes också av Sitkoff. Och det sista huset han ägde var det här, alltså Nylundska huset. Så han ägde i tur och ordning de här tre husen. Men bara det första så lät han bygga. Det som är betecknade för Strandgatan, det är det att många av de här som kommer hit är före detta skarpansbor, alltså. Vi har den här Mortimer Montell som blir apotekare. Pappan hade ett apotek i Skarpans och han gick i skola där i elementarskolan. Sen kommer en Hämmerläinen i det här Marströmska huset som också är borta bredvid tidningen Åland. Också en köpman i Skarpans. Och sen har vi då Sitkoff. Tidningen Åland. Ja, vem var den där emellan? Det var någon också en
En guldsmed. Jo, men det var en annan dokument i honom. Var det lagat eller något? Nej, men det var någon skarpansbo som byggde det också. Ja. Det var inte Hammarlinen? Nej, det var det här Markströms. Ja. Ursprungliga västra hamnen, så, eller bryggan, så låg i där vikingterminalen ligger idag, i södra delen av hamnen. Och det var inte före, egentligen inte mycket före packhus, tullpackhuset byggdes, som man fick den här kajen som ni ser väl byggd där. Och då måste man ju upp i höjden för att få en fin. Vi ser till exempel på den här Juseliusmålningen av Lotsen Sjöbloms hus i Hilda Hångels pappas hus i Västra Hamnen. Så har de satt upp en jäkla lång stång i en tall. Och ursprungligen tror vi att hela den här stranden, ända upp till Nabben, var en fin sandstrand med en lång grund. Men så småningom började växa vassar. Och man förlängde broarna, man grävde in och det hade lyckats väldigt bra att visa hur det ser ut här. Och det här börjar ju så småningom lukta illa. Och vi har talat med en man, vad heter han, Torsten Sundblom, som jobbar som hjälpkar på Andershandeln. Och han var med och började dumpa avfall 1941 eller 42 norr om här. För med planen att så småningom fylla upp det och komma ut till djupare vatten. Sosis började byggas 1870-71, stod det färdigt. Och då var det bara den här mittdelen. Man diskuterade länge, man hade inte råd, alltså stan var liten och fattig. Och inte fick man att hjälpa statsmyndigheterna, de mycket i alla fall. Och då köpte man alltså den här von Knorrings skola i Godby. Frågar man en Godbybo var den skolan fanns, så vet ingen det. Vi kommer att ännu presentera en artikel där vi ska avsöja det. Det är ganska intressant, ganska nära sjukhuset där. Man plockade ner den var i två våningar och så kunde man då få en längre byggnad i en våning. Så det är alltså von Knorrings skola som är där i mitten. Sen 1900, då var det blomstringstider och då byggde man de här flyglarna. Och då skulle man alltså få turister till Åland och då behövde man hotellrummen framförallt också. Ett rådhus. I några flygen så var det rådhus. Och det kallades också rådhusflygen. Och det var orsaken till att man har ett sånt här. Det finns små gamla svenska rådhus på vissa torg i Sverige som har sådana torn eller liknande torn. Så det tornet symboliserar just det här rådhuset. Och i den delen så fanns ju då först stadens politiska organ och tjänstemän och sen så småningom landskapsregeringen eller landstinget och självstyrelsemyndigheterna. Vi kan titta på båda hållen. Vi kan titta på båda hållen. Det där var ett väldigt betydande hus, ett stort, det är så småningom också ett hyreshus. Ett av stans allra största hus när det byggdes i slutet av 20-talet. Och byggdes så där stort fast det varken fanns inne toaletter eller vatten. Det som var sen då en kommunal anläggning, det var folkskolan. Kyrkan bedrev alltså utbildning inom någon slags folkskoleanläggning. Man hade en i Saltvik över kyrkan där, någonting som gick under benämningen Lansenskola. Men bönderna som skulle liksom upprätthålla huset och sköta om att taken var tät och så de tyckte att det var alldeles onödigt att barnen skulle gå i skolan. Så de undvek att sköta skolan